Statsminister Stefan Löfven har pratat med Donald Trump på onsdagskvällen. Trump bjöd in statsministern till ett personligt möte under ett kommande besök i USA. Det skriver regeringen i ett pressmeddelande. I telefonsamtalet har Löfven gratulerat Trump och betonat vikten av att utveckla de goda relationerna mellan Sverige och USA. Regeringen skriver i pressmeddelandet att exempel på viktiga områden att samarbeta kring nämnde statsministern handel och jobbskapande politik, säkerhet och klimat.